Hej, jag heter Per Jonas Johansson och är delägare i Kaj Johansson Gruppen AB. Vi är en koncern med 3 helägda bolag och 5 delägda bolag. Vi är ett familjeföretag med anor från 1960. Där det var min farfar och pappa Kaj som startade bolaget. Vi är en stolt partner till Radiosviden. Vi sköter underhåll och iordningställande av specialsträckor. Vi ansvarar även för slam och avfallshantering. Skulle vilja säga stort tack för det fina samarbetet vi har med Kaj Johanssons åkeri. Ni ser till att vi har fina plogade vägar och ni ser också till att de är återställda efter. Ni ser också till att det slamsugs. Ett stort tack.